då hade den här skådespelaren sagt till mig, fan, jag har ju supersönder ansiktet. Jag har ju liksom ingen muskulatur kvar. Jag kan ju knappt röra mig. Jag har egentligen bara två uttryck. Och det ena är med glasögon och det andra utan glasögon. Det är vad jag kan leverera. Vem är det här? Idag. Ja, det vill man ju veta. La nouvelle Citroën, présentée au Salon Automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Patapodène avec Nice Lagergren et Eric Palmkrantz.